Okay, ska vi titta på det nästa. Leo läser ett ekonsystem en lit nedan. Eller bredvid då. Men får fel svar. Vad har han gjort för fel? Diskutera och lösa den uppgiften rätt. Ska vi se. För att det ska vara olika här är det nu. Okej, här är det problemet redan. Okej, jag ska visa till er vad är problemet. Här är det problemet. Det ska vara en av dem är negativ. Där. Okej. Han gör rätt. Helt enkelt. Men det ska vara en av dem är negativ. Så om vi skulle göra nu då. Skulle jag göra den. Så har vi 15x. Och därmed 6y. Är lika med 60. Som han har skrivit. Oj. Hur skrev jag nu då? Är lika med 60. Och den andra. Negativ 4x. Så tar jag med 6y. Vad är det här? 60. Är lika med 8. Negativ 8. Okej. Det ska vara också negativ där. Så det blir riktigt då. Och då dividerar vi. Så adderar vi då. Den är 0. Så har vi 11x. Är lika med. Vad blir det? 50. Så dividerar vi med 11. Dividerar med 11. Så x är lika med. Dividerar med 11. Ungefär 4,7. Så är vi här. Så skriver jag här x är lika med. Det här är ungefär som jag sa. Så vi skulle skriva 52 11 delar. Och sen löser vi y. Okej. För att lösa y jag kan använda den här. Det spelar ingen roll just nu egentligen. Så här är 5 multiplicerar med 52 11 delar. Plus 2y är lika med 20. Okej. 52 multiplicerar med 5 blir 260. 260 elfte delar. Och därmed 2y. Är lika med 20. Så vi subtraherar båda led med 260 elfte delar. Då har vi. Den här är 0 nu. Så är det 2y är lika med. Om vi förlänger den här med 11. Så är det 220. Så där är det 260 elfte delar. 2y. Är lika med, vad blir det? Negativ 40, elfte delar. Och det vidare vi båda led med 11. Med 2, förlåt. Så har vi i, är lika med negativ 20, elfte delar. Okej, därför att 40 dividerat med 2 är 20. Så vår i här är negativ 20, elfte delar.